försöker vara tränad på... Fredrik Spindelöf, liksom, det är hemmamatch mot Gävle som väntar på fredagskvällen. Hur ser du på den matchen? Nej, jag säger måste ta tre poäng. Det är många grejer. Det behövs för klubben, behövs för sköda spelarna, behövs för alla. Liksom. Vi, haft, eller, vi tog poäng mot Häcken, det var bra. Men tre poäng är ett måste. Vad är nyckeln för att slå Gävle då, som har haft svårt den här säsongen? Jag vet faktiskt inte riktigt än. Jag vet att vi ska göra det vi kan liksom. Vi ska spela anfallsfotboll som vi kan, vi ska spela försvarsspel som vi kan liksom. Då kommer det fungera. För egen del så är Peter Larsson avstängd i mittlåset. Det talar för att du får chansen igen från start. Jag antar att förhoppningarna är stora att få spela. Absolut, absolut. Det är det jag hoppas på. Men jag har inte fått nöjt än, så det är bara förberedelse som vanligt. Du har startat 7 matcher i Allsvenskan den här säsongen. Är det mer än du hade förväntat dig inför? Ja, absolut, absolut. Vi har haft problem med många skador liksom. Bara kliva innan man kan. Du har fått testa på olika roller under de matcherna också. Du har varit både högerback och mittback. Hur har det varit? Nej, alltså jag är mittback i grunden liksom. Men vi har haft skador på högerbacken. Det är bara kliva in och göra det man kan där liksom. Så löser det sig. Vad är skillnaden då egentligen att spela högerback och mittback för din del? Alltså, jag tycker det är ganska stor skillnad. Jag har varit mittback i mitt liv. Jag kan det liksom. Högerback är nytt, men jag har spelat något år i akademi i division 2 som högerback. Så jag kan det, men jag är mer säker som mittback. Hur är samspelet med Fredrik Hellstrup? Det är bra, det tycker jag. Vi har lärt några matcher, någon träningsmatch tillsammans. Så vi kan vara det är rätt. Hur ser du på fortsättningen här på säsongen? Helsingborg ligger ganska nära kvalsträcket. Det är inte vi tänker på det. Vi har mer än halva säsongen kvar. Så vi tar match för match liksom. 3 poäng varje match. Det är det som behövs. Och för egen del? Det tänker inte mycket. Jag tränar, sen får jag enkelt bestämma laget liksom. Jättebra. Tack så mycket.